Vera, vi vill inte verka oartiga. Det är dags. Det sista han sa till mig var att vi får ner båda två. Får ner tillsammans så att det är fint. Men hör av dig till mig, kära Vera. Det är så mycket du inte vet. Men tiden är inte inne. Lämna mig och min familj i fred. Hon kommer att komma på det förr eller senare. Med eller utan min hjälp.